Hej, jag heter Lasse Svensson, är processledare för Gemensam Framtid och därmed också del av kyrkoledningen. Och jag har jobbat som processledare 1,5 år nu, så finns i processen och tycker den är jättespännande och jättebra. Och jag tycker det är fantastiskt att vi nu har tagit oss an den här utmaningen som både Gud och samtiden har sträckt oss. Jag ser fram emot att gå vidare i just den här utmaningen, för vi behöver verkligen ta ett nytt grepp kring hur vi är kristenhet i vårt land och utmana oss själva och varandra. Det ser jag väldigt mycket fram emot.